en liten snabb video på hur jag har gjort den här rampen då, som jag har gjort för att enklare få in sina gamla hundar i en bil då. Och jag börjar lite snabbt och bara beskriver det här. Jag har ju börjat med att sätta dit då två fästen på buren då. Och det är ju som ja, vanliga dörrhandtag kan man säga. Eller du kan ju välja fritt så länge det ser ut någonting sånt här då. Och att de passar fint och sådär då. Du kan ju välja att ha en mindre uggla om du vill. Men jag har valt att ha så att den kan glida lite fram och tillbaka då. En där och så en i mitten på buren då. Sen till rampen då. Och den är gjord i, jag tror det är 10 mm MDF-board. Som jag har klätt in i en vanlig dörrmatta. Ja, från valfri affär då. Och det enda man får se till att den täcker den där MDF-boarden runt då. Och sen har jag skruvat fast den på MDF-boarden då. Och sen har jag gjort egna då förhöjningar här då. Så att hunden ska kunna sätta tassarna i för att ta sig in lättare då. Sen kommer vi till själva konstruktionsgrejen då. Jag har ju borrat hål i överkant på MDF-boarden här. Och sen har jag kört igenom snöre. Eller valfritt rep. Så länge det alltid är ett hål att hållas på med. Så att det är stadiga grejer. Så kan du välja vilket rep du vill då. Kört igenom där. Borrat hål. Och så gjort en knut på baksidan. Och sen har jag gjort en låsning i form av ett buntband här. Så du kan justera höjden om du skulle vilja lite senare då. Samma på bägge sidor då. Sen i botten av repen här då. Så har jag satt vanliga hundkabinhakar. Som du kan köpa löst på Biltema. Köpte jag mina tror jag. I slutet då. Och så har jag gjort en vanlig knot här som är som en hängsnara. De som kan göra det så vet ju hur man gör den här då. Men det behöver inte vara en märkvärdig knut utan det som passar den bäst då. Jag valde den i alla fall. Ska vi se mer här då. Jag har ju valt att sätta dit två stycken ben här för att få en helt annan vinkel på den här. Jag kommer visa det sen när jag sätter dit den här på bilen då. Det är för att vinkeln inte ska bli så snäv och för att den här inte ska behöva bli så lång att ha i bilen då. Otymplig. Så jag har gjort den som ett trappsteg kan man säga. Så jag ska försöka knäppa dit den här på bilen och visa resultatet vad jag menar då. Jobbigt man inte har någon som kan filma. Så, jag börjar med att ställa den där då. Tar ena kabinhaken då, knäpper i mitten. Så. Tar vi nästa och knäpper här. Enkelt. Och sen ser man bara till att reporna är sträckta där. Och då kan ni förstå vad jag menar med vinkeln här då. Skulle det inte vara något ben på den där, då skulle vinkeln bli alldeles för snäv för hund. Och då är det liksom ingen mening att ha en ramp då. Och nu ser ju vinkeln lite knäpp ut. Varför jag har bredlins. Men jag backar så där så ser det bättre ut. Och det är jättelätt för hund att ta sig in. Inga problem. Jag har prövat den här på min gamla hund som hade dåliga leder då. Och hon kom in jättelätt ju då. Nu ska vi se. Vad är det mer jag tänkte på här? Ja, stabiliteten då. Jag väger ju lite över 100 kilo. Så jag ska gå upp på den här. Och ställa mig här. Inga som helst problem. Håller perfekt. Det var väl det i hållbarhetssyfte. Sen kan jag ta upp lite i föregående video så sa jag. Med buren här. Ni som har sett den videon. Att jag pratar ju bara om Volvo. Men den här buren finns ju givetvis till andra bilmodeller också. Inte bara till Volvo. Utan går man in på deras hemsida så kan man söka på just sin bilmodell då. Det är bara att jag har tagit exempel bara för att jag har just Volvo då. Men den finns som sagt till andra bilmodeller också då. Så jag vet inte om det var någonting mer någon hade frågat. Men då får jag återkomma med det i en annan video då. Det är ju mellanväggen någon undrade över där. Den kan jag ju visa vid senare tillfälle då. Men väldigt smidigt. Och sen då förvaringen kan jag ta upp då. Ska bara dra till bredlins igen. Någon frågade om hur förvarar du din ramp? Och nu är det så att nu är vi bara två familjemedlemmar i den här familjen då. Som åker den här bilen. Då tar man tag i rampen där.
ställer mot däcket där. Då skulle ni få se storleksmässigt hur stor den är. Och så har vi ställt den rakt in så där då. Och då gör den ingen skada i bilen eller någonting. Och då har du ändå plats för en passagerare till att sitta. Men är man hundägare vill man att hunden ska så bra som möjligt. Och kunna hoppa in. Så där har vi haft den då. Och så var det någon som ville se Hades också. Och det ska ni få göra givetvis. Stanna. Titta för publiken här. Ja, nu ser det konstigt ut. Oj, oj. Vänta. Stanna. Där är du, ja. Jag ser inte så van att filma. Jag hoppas de blir nöjda ändå. Ja, så avslutningsvis då så tänkte jag vi visar väl hur man tar sig in i den här då. När den sitter där. Ha det. Varsågod. Så ja, och stanna där. Stanna, stanna. Back, back. Ska jag stänga. Back, back. Hörru. Tummelhund. In med det. Så ja, duktig kille. Ja, jag hoppas att den har varit till någon hjälp den här videon i alla fall. För jag är inte så van att filma och bli med en hand och det blir fumligt och ja, ena med andra. Återkom om det skulle vara någon mått eller någonting ni behöver på själva rampen då. Man kan ju givetvis göra den här rampen både längre och kortare med högre ben och forma det där själv om man vill då. Så att det här är ju bara en idé jag fick. Så att det är bara att återkomma med lite frågor. Så ska jag försöka besvara så gott jag kan i alla fall. Jag tror det var allt faktiskt. Jag kan ta adressen en gång till på buren här också. Ifall det kommer in andra som är intresserade av att kolla upp burmärket då. Och så det här är inget samarbete heller med någon eller någon reklam för någon, utan det här är min egen uppfattning bara vad jag tycker. Så att och är det så att de får gratis reklam, då får de det. För jag älskar verkligen buren. Den är helt fantastisk. Och sen nu har jag som pass pigg och hund då. Så han är ju bara 1,5 år. Så att han hoppar ju in i bilen som ingenting då. Men när man får en äldre hund som börjar närma sig på 10 års åldern. Och de blir lite krass i redan och sådär. Då är den här väldigt, väldigt skön att ha. Den här rampen. Så att det är bara överväga att göra den. Det är inget svårt överhuvudtaget. Sen kan man ha valfria material givetvis här då. På vilken matta man vill ha. Om man vill ha någonting som de inte glider lika lätt på då. Det är därför jag gjorde de här då. Och det är ju bara vanlig matta i en annan färg då. För att hunden ska kunna se lättare. Att där är det någonting jag ska passa mig för. Men man kan ju välja valfritt. Jag hoppas att jag skapat lite idéer till det i alla fall. Så ni kan göra en egen. Tack så mycket för mig. Ha det bra. Hej.